41-11 eller 51-12? Vad säger den? Boxningsringens omkrets är 24 meter. Hur stor area har den kvadratisk mattan? Så har vi kvadratisk mattan här. I eran bok så en sida är A. Andra böcker använder S eller bara X. Men jag använder den som vi har i boken. Så har vi A. Så för att få omkretsen, det ska vara 4 stycken A. Men omkretsen har 24. Eller ringen har omkretsen 24. Det är 4 multiplicerat med A. Dividerar vi med 4, dividerar med 4. Så får vi A är lika med 6. Så, det betyder den här är 6. Och sen area på den, säger man. Så har man A upphöjt till 2. Eller A multiplicerat med A så har vi 6 upphöjt till 2. Så får vi 36 kvadratmeter.